Erik Sade ställer Nemo Hedén mot väggen i podcasten Nemo möter en vän. Hedén har flera gånger kritiserat och hånat artisten offentligt. Men nu möts de alltså för första gången för att tala ut om konflikten. Och Det blir ett öppet och ärligt samtal. Erik Sade börjar med att säga att han är påläst och har sett allt som Nemo skrivit om honom. Bland annat ska docusopa-profilen ha kallat Sade för dryg, divig och idiot. Saade pratar också om sin panikångest, något som Nemo tidigare hånat honom för. på Twitter. Podcastgästen säger även att hans flickvän inte ville att han skulle medverka i inspelningen. Men istället valde den 25-åriga artisten att ställa Nemo mot väggen. Och I avsnittet så väljer nu Nemo att be om ursäkt för sina hårda ord.